Imorgon kväll här på SVT är det ju Mello-final. Jag och min son kommer sitta där längst fram. Vi har till och med köpt matchande såna här hattar som ska blinka. Det är lite festligt, tycker jag. Inte ni tydligen, men jag tycker det. Mello är religion för mig, men när jag satt för några lördagar sedan redo att avnjuta Loreen hände något oväntat. Vi fick lite besök på scenen. Det är sånt som händer. Skandal. Ni minns det här, va? Vem vågar avbryta Loreen, och än värre, vem vågar avbryta vårt mellomys? Om de nu skulle storma scenen kunde de ha valt ett nummer som hade mått bra av det. Nordman. Aktivisten visade sig i alla fall vara en kille som hette David. Var han nöjd med sin insats? Det var synd att min banderoll inte syntes så bra. För att den har en väldigt viktig budskap. Nämligen att vi behöver återställa våtmarkerna. Ja, man såg ju inte Davids budskap alls. Jag vet inte hur de tänkte där. Låt oss ta det nummer som är helt utan frontljus. Ja. Men det som stod på banderollen, det var alltså orden återställ våtmarker. Och just det där budskapet har man ju sett en hel del av det senaste året. De här aktivisterna fullkomligt älskar att förstöra finkultur. Allsång, Idol och fotboll. På alla folkfester dyker de upp. Förutom NATO-veckan tydligen, den var helig även för dem. Men trots att dessa passionerade torvjökar kan se ofarliga ut på utsidan har vissa av deras aktioner till och med riskerat andras liv. Som när de limmar sig fast på en motorväg och hindrar en ambulans. Och ambulansförarna blev ju arga, trafikanterna blev ännu argare. Men argast av dem alla blev Jan Emanuel. Jan Emanuel Johansson fastnade i blockadkör i våras. Och då tog han saken i egna händer och lyfte bort en aktivist. Just att gå och sätta sig på vägen och sabba för vanliga folk. När det kommer någon med en ambulans. Alltså, skäms bara. Gå hem med. Jan Emanuel, känd sosse och en riktig man som inte backar för en fight med en blek undernärd genusvetare. Att blockera vägar och storma Mello, det verkar heller inte vara en jättelyckad strategi för att vinna med sig svenska folket. För det här gänget har nämligen en Facebook-sida där folk kan lämna recensioner. Och där har folk skrivit saker som totalt dumma i huvudet, tappade för många gånger som barn. Så länge jag sitter i kö efter era blockeringar tänker jag låta min gräsklippare stå på tomgång som moteld. Och hoppas ni kryper ner under den sten ni kommer ifrån, jävla kottplockare. Och som min personliga favorit, dö med 24 ön. Och så säger... Och så säger man att vi män inte kan visa känslor. Trots den här hatstormen så fortsätter aktivisterna sin kamp. De är orädda, de är hängivna. Inget avskräcker dem, inte ens att bli gripna av polisen. Men vad är poängen med dessa aktioner? Vad är deras mål? Låt oss kika in på deras YouTube-kanal. Aktionsstrategin är alltså att blockera motorvägar och få så mycket uppmärksamhet kring den här frågan som möjligt. Så vi får fram en förändring. Misslyckas vi med det här, då tar vi oss inte till punkt 3. Och då skickar vi våra barn till helvetet. Är det inte lite drastiskt att skicka era barn till helvete bara för att inte klara en av era punkter? Det låter som världens striktaste bostadsrättsföreningsmöte. Men okej, det verkar ju uppenbarligen betyda mycket för det här sällskapet. Så låt mig titta på det här en gång till. Återställ våtmarker. 18 bokstäver, 2 ord, 1 obegripligt budskap. Alltså, vad i helvete är en våtmark? Och återställ den till vad? Hur var en våtmark innan nu? Var den våtare? Var den mer marklik? Varför är den så torr? Har den träffat Björn Eriksson? Man vet ingenting. Men nej, som vanligt när det gäller klimataktivister så handlar allt om växthusgaser. Våtmarker, som myrar, strandängar, små sjöar, kärr och mossar, binder stora mängder kol. Men idag har vi torrlagt så många av våra våtmarker att de istället släpper ut lika mycket koldioxid som biltrafiken i Sverige. Okej, vänta nu. Så att de här snustorra markerna släpper ut lika mycket koldioxid som hela personbilstrafiken? Inklusive bilarna då som står på tomgång framför de här fastlimmande aktivisterna. Ja, tydligen står torrlagda våtmarker för en femtedel av Sveriges totala utsläpp. Men vad är det som orsakar det här? Är det den globala uppvärmningen? Är det fasansfulla skogsbränder som torrlägger marken? Nej, skurken här är tydligen diken.
Ja, det är de här dikerna som man har grävt för att marken ska torka upp och skogen blir mer produktiv som är boven i dramat. Diken? Alltså, har ni någonsin sett diken? Det är som hål i marken fast långa. Jag har ingen relation till diken. Förutom en gång när min flickvän försvann. Ja, nåväl. Det är alltså dikernas fel att jag blev störd mitt i mellomyset. Men om man nu ska ta och återställa våtmarkerna för att för en gång skulle göra något gott, var fan börjar man? Täpp till diket, skapa en våtmark igen. Mm. Det är det vi ska göra. Och det kan vi göra med en gång. Ja, så man bara täpper igen dikerna så kan jag fortsätta att köra min bil utan dåligt samvete. Det känns ju som en fair deal. Alltså de här kottplockande aktivisterna verkar ju vara genier. Jag vet inte om Jan Emanuel ens känner till det här. Men som det ser ut nu så har vi alltså vansinnigt många diken i det här landet. Det är alltså 1 miljon kilometer diken. Det här är sant. Det motsvarar 22 varv runt jordklotet. Så många varv visste jag inte ens fanns. För likt Janne Josefsen har svenskarna grävt och grävt i hundratals år utan effekt. Utdikningen pågick i över 200 år och var enligt dåtidens synsätt en viktig åtgärd. Idag vet man att det inte alltid gav så stor effekt. Det är många, många mil diken som ligger där ute alldeles i onödan. Syftet från början med dikerna var att öka skogsproduktionen. Gör man skogen torrare växer den återvärda granen bättre och det blir lättare att komma fram med sina skogsmaskiner. Det finns faktiskt ett gäng eldsjälar till markägare runt om i landet som försöker att fylla igen dikerna. Jag möter ju mitt jobb att många är skeptiska att skapa våtmark. Man säger, åh, här har farfar dikat jättemycket och så vidare. Men när man har gjort våtmarken så blir det, wow, det här blir ju skitbra. Det finns inget vackrare än barnbarn som bara jämnar farfars livsverk med marken. Det är rörande. Men man kan söka massa olika bidrag för att få anlägga en våtmark och det är ju toppen. Men tyvärr verkar de här pengarna inte räcka särskilt långt. Den restaurering av våtmarker som gjordes i Sverige under 2021 minskade utsläppen av växthusgaser med 2500 ton. Det visar en beräkning som Naturvårdsverket tagit fram. Samtidigt är det inte ens en halv promille av det totala utsläppet av koldioxid från dikade torvmarker. Inte ens en halv promille, men konstapeln, jag har ju druckit chablis sen lunchtid. Men det här har faktiskt länge varit en bortprioriterad fråga. Både regeringen Löfven och regeringen Reinfeldt valde att dra ner på stödet för att återställa våtmarker. Vilket känns märkligt. Löfven känns som en gubbe som inte riktigt tackar nej till lite mosse. Jag vet inte riktigt vad det skämtet betyder, men det lät kul när jag skrev det. Men i alla fall, nu ska vår nuvarande regering satsa mer pengar på den här frågan. Så från och med 2023 så satsas det 200 miljoner kronor och de här tänker vi då ska gå till att återväta dikade marker. Ni tänker att de ska gå till det, men problemet här är att de här bidragen inte är öronmärkta för att återställa våtmarker. Alltså man kan få dem för att anlägga helt ny våtmark, vilket inte alls stoppar utsläppen på samma sätt. Och det här då, alltså att anlägga ny våtmark inte är lika effektivt som att återställa våtmark, det vet väl vilken idiot som helst. Det har jag vetat ända sedan det nyss stod här i min prompter. Ska vi se vad som står. Gå vidare, Hallberg. Okej, ja, det... Jag går vidare när jag går. Okej. 200 miljoner kronor är för övrigt extremt futtigt när vi har diken som går 22 varv runt jordklotet. Det är hälften så mycket pengar som Strängnäs har lagt på sin nya simhall exempelvis. Ett dåligt exempel, den där är ju väldigt blöt i sig. Men okej. En sista chans. Nu ger jag er i gruppen återställ våtmarker. Ni får 12 sekunder av mig på att värva mig till er kampanj. När man ska ge sig in i något sånt här så är det viktigt att ha stöd och kunna få prata med andra som går i samma tankar. Så därför arrangeras regelbundet möten med folk som vill vara med i kampanjen. Så hör av dig om du vill vara med på ett sånt möte. Nej, det vill jag inte. Jag tror att ni ser problematiken här, va? Själva grejen, alltså att återställa våtmarker, det är en genial idé som skulle kunna minska våra utsläpp drastiskt. Tumme upp! Men tyvärr drivs den här frågan just nu av de minst karismatiska och mest osköna personerna i det här landet. Tummen ner. Ingen kommer vilja lyssna på någon som sabbar Mello eller sitter fastlimmad på E4. Ni har kidnappat den här frågan och gjort att ingen bryr sig. Ni skulle kunna propagera för att stoppa krig och folk skulle gå ut och köpa nya bomber. Så är ni. Så för att få något gjort så behöver vi aktivism som är lite skön, som sprider en härlig ambians. Vi behöver någon som går genom rutan och som inte gör alla förbannade. Därför tar jag över nu. Jag har startat en ny förening, inte som den här gamla tråkiga återställ våtmarken. Jag har startat en nya återställ våtmarker. Gå med på Facebook, likea oss. Vi vill exakt samma sak som de, rädda världen. Men vi kommer att se bra ut när vi gör det. Gå in på Facebook, gör det här. Gå in på Facebook.
Gå in på Facebook, like oss, se till att vi blir fler än träsktrollen. Stafettpinnen är i min hand och jag och mina kollegor har redan varit ute och värvat nya medlemmar upp till kamp. Jajamän, här är vi i Göteborg och här ska värvas medlemmar. Jajamänsan, då kör vi. Ja. Men John Emanuel, hur är man när man är skön? Smile. Ja, visst. Hallå på er! Tjena Kerstin, hur är läget? Ska du gå i? Vi håller på att rädda världen, Kerstin. Kan jag få klistermärket? Har du något att säga till grabbarna? Jag räddar våtmarkerna med leende! Här ska du få en goodiebag, vet du. Här kan du bara ta bort folk som har sprayat fast dig på motorvägen. Ursäkta, vi ska inte förstöra det finaste Sverige har. Melodifestivalen, och vi ska inte förstöra den. Utan vi vill rädda våtmarkerna och ha kvar Melodifestivalen. Kan du vattna lite så att det är på våtmarken? Också lite jord, kunna gräva igen dikerna. Bra att ha. Och lite smoothie till dig, min vän. Så återställer vi våtmarken, hörrni. Save the wet marks. Och sen tänkte vi om du hade lust att skriva på för att gå med i våra nya rörelse. Vi håller på att komma sent till en lektion. Skit i det, bre. Vad skriver du? Det var inte fan. En liten kråka bara. Finns lite choklad och kondomer i den där också. Du är med och du är med och vi kan äta lunch. Tjenare, vi tänkte rädda här våtmarkerna. Det är du, jag och jag med Manuel. Nej till uppvärmningen och ja till våtmarkerna! Ja till våtmarkerna! Då ska man blöta! För vi har blivit frälsta! Vi kommer till dig! Det är vattenflaska och kondomer! Vi jobbar inte med att förstöra för ambulanser utan vi är sköna! Det är viktigt! Hörrni! Tack för att ni har tittat. Gå ut och like oss på Facebook. Rädda en våtmark redan ikväll. Det ska jag göra. Här får ni lite goodiebags. Välkomna. Kul. Ta ansvar. Ta ansvar. Snyggt start. Tack. Kul. Ja, tack. Sitter på. Och därmed har vi kommit till slutet på den här videon. Tack för att du tog dig tid att titta.